bäst i branschen 2016 så kallar jag upp Tobias Olsson och Elina Helmer på scenen. Välkomna! Har ni också, njutit av de här projekten och inspirerats? Ja, kul! Du är förbundsdirektör på Sveriges arkitekter. Och Elina, du tillhör en av de här guldpartnerserna. Du kommer från Dell, yes, som tillsammans med Atea är guldpartner på arkitekturgalan. Mm. Men varför tycker du att det är viktigt att stödja den här galan? Vi på Dell jobbar väldigt ofta och väldigt gärna med arkitekter och har en vision om att arkitekterna ska kunna komma till sin arbetsplats och mötas av IT och datorer som möjliggör den kreativiteten som de sitter inne på. Och det här gör vi bland annat genom att se till att ha de mest kraftfulla datorerna på marknaden och också utveckla dem specifikt för den programvara som arkitekter jobbar med. Vi jobbar också väldigt mycket med Internet of Things, där egentligen bara fantasin sätter gränser för vad man kan göra. Bland annat så visar vi i vår monter en lösning för aktivitetsbaserade arbetsplatser där man kan på ett enkelt sätt se vilka platser som är lediga på kontoret och gå dit direkt. Även VR är en fantastisk möjlighet. Det är inte bara årets julklapp utan också en bra möjlighet för arkitekter att kunna visa och visualisera sin design och sina lösningar för uppdragsgivarna. Ja. Det där är lite, jag provade en sån en gång och gick runt på en lägenhetsvisning. Problemet var att det var ingen balkong när man gick ut genom balkongdörren. Ytterst obehagligt. Ja. Ja. Tobias, varför vill ni dela ut de här priserna? Vad handlar bäst i branschen om? Ja, men det är ju viktigt att hylla ändå allt bra som händer där ute hela tiden. Och ikväll kommer vi att prisa liksom arkitekturen. Men det händer ju också så mycket annat som vi vill prisa och hylla. Och framförallt så tror jag att kåren generellt behöver bli lite bättre på att hylla och peppa varandra, sina kunder, kollegor och så vidare. Det behövs mer pepp, tror jag. Det tycker jag låter alldeles strålande. Och därför så lämnar jag över till dig att introducera den första pristagaren, årets rookie. Mm. Då läser jag motiveringen. Årets rookie. För att med initiativ och engagemang möjliggjort en plattform för tvärvetenskapliga möten och kunskapsutbyten kring arkitektur- och stadsutvecklingsfrågor i form av seminariekvällarna Kod håller låda. Ja, och vinnaren i kategorin årets rookie går i år till Andrea Brandén på Kodarkitekter. Ja, du får en chans att tacka för det här priset. Ja, tack. Nej, men jag vill självklart också tacka Sanna och Åsa som har gjort det här möjligt och alla andra på Kod som alltid hjälper till på de här kvällarna. Och alla som kommer på dem såklart och är med i samtalen. Vad har varit det viktigaste för att nå framgång i ert projekt? Det handlar ju mycket om gästerna, tror jag, som kommer och är med. Dels så har vi ju en ambition att hela tiden ha ett tvärvetenskapligt samtal och bjuda in människor som inte alltid är arkitekter utan kommer från andra branscher och har andra idéer om samma frågor. Så det gör ju att samtalen blir mer intressanta och alla engagerade gäster som kommer och är med också. Tack så mycket och stort grattis till priset. Tack. Andrea Brandén. Ja. Då är det dags för nästa pris. Mm, det är årets arkitekt hen.
Och motiveringen är: för att din situation där handlingsutrymmet kan tyckas begränsat har skapat en plattform som gör en stor insats för enskilda personer såväl som för branschen och samhället i stort. Och vinnaren i kategorin Årets arkitekthem är KAN-initiativet Källgren, Kaminski och Krok och Tjäder. Ja, för de som inte vet, berätta, vad handlar det här initiativet om? Ja, det är ett initiativ där vi som kontor bjuder in nyanlända arkitekter och ingenjörer för att dels prata om vad det innebär att vara en arkitekt i Sverige, men också bjuder vi in kollegor att träffa de här nyanlända personerna till mingelkvällar och förhoppningsvis anställningar framöver. Har ni anställt någon ännu? Vi på kontoret har anställt en person, men jag tror att ni har bättre statistik än jag. Ja, det stämmer. Jag har lite statistik, precis. I Stockholm så tog Krok och Tjäder översta pettpinnen ifrån er på Källgren Kaminski och anordnade en arbetsmarknadsdag. Och vi hoppades på 30. Vi slutade räkna vid 90 nya svenska arbetssökande den dagen. Och vi hade otroligt många också modiga företag som valde att komma dit och träffa de här personerna. Så tack till dem också. Det här handlar ju faktiskt inte bara om oss. Det här handlar om så många fler. Så är det verkligen. Men utav de här cirka 100 så vet vi idag att minst 30 personer utav dem fick praktik eller anställning. Men det viktigaste är att det har skapat ringar på vattnet. Så det pågår ju fortfarande ett nätverkande där ute efter den här första träffen. Stort grattis till priset KAN-initiativet! Och då återstår då, när vi talar om bäst i branschen 2016, årets möjliggörare. Vad ligger i det begreppet? Det var faktiskt en motion på vår stämma för 2 år sedan att vi skulle lyfta fram just möjliggörare eller liksom beställa segmentet på ett bättre sätt. Så det är liksom, bra arkitektur kräver ju som sagt mer än bara bra arkitekter. Så det gäller ju att också prisa möjliggörarna, så att säga. Mm. Och med motiveringen, för att genom nytänkande ha utmanat rådande normer och maktförhållanden i byggprocessen och skapat förutsättningar för arkitekter att ta större makt i samhället. Och vinnaren i kategorin Årets möjliggörare går i år till Örebro kommun. Örebro kommun, välkommen upp på scenen! Peder Hallqvist, stadsarkitekt, och Björn Sundin, kommunalråd. Det här var väl roligt? Ja, visst var roligt. Har det värt allt gräll och gnöl och samarbete? Jag tänkte på det att kommunerna har ju lite grann utpekat som omöjliggörare här under en period. Och det är ju jättekul att få ett sånt här pris då. Ja, det sporrar det här för äventyr i framtiden också, att våga ännu lite mer. Absolut. Vi jobbar på det hela tiden. Vad är de kommande projekten som ni hoppas på? Nej, men vi hoppas ju, det här är ett pilotprojekt som vi håller på med. Vi hoppas ju på att vi kan genomföra flera projekt av den här sorten förstås framöver. Jag börjar skicka med då, eftersom jag vågar som kommunalråd och inte arkitekt, så vågar jag kanske utmana branschen lite också. Vi säger ju vi ger arkitekten makten. Och det spännande är ju att ta ansvaret också. Att faktiskt vara med till slutet och säga att det här blev jättebra därför att vi var möjliggörare i det. Så att nu är det ju liksom upp till arkitektbranschen att göra resten. Ja, hur, alltså, om du beskriver det läskigaste ögonblicket här, var det någon gång du tänkte så här, vad har jag gjort?
Ja, men det började ju komma in rätt mycket ansökningar, men innan de kom in så kände jag nej, det går inte det här. Det kommer inte vara någon som är intresserad. Och då har vi liksom en tomt, central tomt som bara står där och väntar och ingen som vill ha den. Det var lite jobbigt faktiskt. Men det löste sig sen. Vad bra. Jag tycker att vi ger Örebro kommun och stadsarkitekten en varm applåd. Årets möjliggörare. Tack så mycket Tobias, tack Selina.